Vi ger er 7 spännande V75-lopp. Med hästen som kräver djungelvrål på bananer. Och så kusken som har ett vinnande recept. Och välkomna till vinnare. För er som kurar hemma i tv-soffan kan berätta att det är en frisk dag här på Halmstadtravet. Och luften, den darrar av spänning och förväntan. För som vanligt så är det många som hoppas att bli miljonärer när dagen är slut. Och som vanligt så är spekulationerna många. Men de flesta här i publiken, de håller ändå en extra tumme för den här killen. Hemmahästen Nobel Nalan som gör sin debut idag i gulddivisionen V75-3. Thomas och Hanske, hur går det för Nobel Nalan tror ni? Anna Nobel Nalan tillhör mina favorithästar och kan utan tvekan vinna, eller vad säger du Thomas? Jag tror att när han nu möter guldhästarna för första gången att han kan få svårt. Det brukar behövas ett par tre lopp i kroppen innan man matchar de bästa. Min favorit är trots allt Krama Kjell. Hon har mött betydligt bättre hästar än vad jag gör. Krama Kjell Nobel Nalan, ja den duellen får ni vänta med till V75 avdelning 3. Nu V75 avdelning 1 där vi ser fram emot duellen mellan balettdansösen från Alingsås och en riktigt tuff lady från New York.